Ni har sett honom sälja ett bord, äta på det, använt det som ett vapen och han har överlevt en atombomb under det. Och nu är han tillbaka. Återförsäljaren. Köpa en stol. Jag har den hemma. Du har inte en sån här stol. Du kan sitta på stolen. Du kan sitta bak och fram på stolen. Låta stolen sitta på dig. Men sedan stå på stolen för att visa dominans. Du kan till och med bygga en koja med den. Kolla bara den här testpersonen. Nu är vi här. Det finns så många frågor. Är vi ensamma i universum? Var månlandningen fejk? Varför dog Han Solo i den nya Star Wars-filmen? Men till den stora frågan. Vad har vi åstadkommit under vår tid på denna lilla planet? Inte mycket. Om man bortser från pyramiderna och Ikea, men det är inte it. Nej. Det vi dock har åstadkommit under vår korta tid är denna stol.